Nu är det dags för vår Maria Liljefors, som är överläkare från Radiumhemmet, att komma in på scenen och berätta för oss om tarmcancer. Varsågod, ordet är ditt. Tack, tack. Hej allihopa. Det är jättekul att vara här. Jag är väldigt tacksam för att bli inbjuden på den här klubbmötet här idag. För mig är det ganska ovant att föreläsa och informera allmänheten. Och det tycker jag är jättespännande och otroligt viktigt. Jag kommer att tala nu ungefär en halvtimme, lite längre pass än vad de andra har haft, om tarmcancer. Och min förhoppning är att ni går härifrån efteråt och tycker att det finns hopp om denna sjukdom. Jag jobbar som överläkare på Karolinska sjukhuset på onkologiska kliniken, där jag har förmånen att dels jobba kliniskt med patienter i mitt dagliga arbete, men dessutom också hålla på med klinisk forskning. Så att många av mina patienter jag träffar deltar också i våra kliniska studier. Det här som Alexander lyfte upp inledningsvis här, att det är så otroligt viktigt med den kliniska forskningen. Cancer väcker många känslor hos alla. Någon form av känsla i alla fall. I allmänhet oro och ångest. Och det jag tycker det är så spännande och intressant att få vara här för att förmedla kunskap och kanske lindra den här ångesten framöver. Varför talas det så lite om tarmcancer? Det är sånt som jag funderar rätt mycket på. Det gör faktiskt det. Det talas väldigt lite om tarmcancer. Och ni får gärna komma med input efteråt och kommentarer hur ni själva ser på saken. Men jag tycker att det talas väldigt lite om tarmcancer. Och jag brukar fundera på varför. Det finns ju många olika förklaringar. Är det så att det är för att tarmcancer är så ovanligt som man pratar så lite om det? Men det är inte rätt, för tarmcancer är väldigt vanligt. Så det kan inte riktigt vara skälet. Är det att det är farligt och att man inte vågar närma sig att prata om tarmcancer? Kan det vara så? Det kan vara farligt och det kan vara en anledning till att man inte pratar om det. Finns det fördomar och tabun kring detta med tarmcancer som ligger bakom varför vi inte talar så mycket om det? Det är äckligt. Det är inte lika fancy som annan cancer, om man nu ska hårdra det riktigt. Kan det vara därför? Kan det vara att man tycker att det är äckligt? Det har med avföring att göra. Eventuellt påse på magen. Hur påverkar det sexualiteten? Det här är väldigt lite studier gjorda på det här. Tyvärr. Och framförallt hos kvinnor. Det är att det inte syns utanpå. Är det därför som man inte pratar så mycket om det? Det finns en uppsjö olika anledningar. Är det för att både kvinnor och män drabbas, har jag funderat på. Om man jämför till exempel bröstcancer och prostatacancer, har ju idag starka patientföreningar som verkligen gör otroligt mycket. Är det för att män och kvinnor kanske inte har så lätt i den här situationen att gå samman? Jag vet inte. Det här är bara mina egna funderingar. När man talar om tarmcancer så behövs det viss bakgrundskunskap. Det här är hela vårt mag-tarmsystem i kroppen, uppifrån. Svartkörtlarna, nu fungerar inte den här bilen. Nej. Uppifrån sportkörtlar ända ner till ändtarmen. Jag talar tarmcancer, då talar jag cancer i tjocktarmen eller ändtarmen. Vi har givetvis tunntarmen också, men det är väldigt sällsynt som man har cancer i tunntarmen. Så jag kommer att tala om tjocktarmscancer som är 1,5 meter lång. Tjocktarmen slutar med ändtarmen som är sista snutten, som är 15 cm lång. Ett gemensamt begrepp för det här kallas också kolorektal cancer, vilket jag gissar att många av er har hört talas om. Det här är två olika sjukdomar delvis och har en viss betydelse för behandlingen.
vilket jag återkommer till. Men den brukar klumpas ihop som ett och samma begrepp.